Hej och välkomna till TV4-nyheterna live. Vi sänder extra med anledning av att Elin Johansson vann sin första match i taekwondo-VM i Mojo i Sydkorea alldeles nyss. Och med oss så har vi hennes tränare Niklas Andersson. Hallå Niklas! Hej på dig! Hej! Vad tycker du om Elins prestationer? Ja, men hon inledde första två ronderna rätt dåligt faktiskt, tunga ben och kändes inte alls så där superskärpt som man brukar göra och låg faktiskt under med 6-4 när rond två var slut. Sen blev det en lysande upphämtning och hon vinner matchen med hela 19-8. Så att sista ronden var ju exemplarisk och då kunde hon slappna av lite grann och få ut och visa det hon kan gå för. Vi har någon som pratar i bakgrunden. Jag antar att det är någon som ropar upp folk som ska till match kanske. Matcherna pågår ju hela tiden. De pågår hela tiden nu och de har faktiskt ropat upp Elin nu, så det är väl dags på en halvtimme ungefär till hennes andra match. Hon tävlar ju i en ny viktklass. Hon tränar ju i vanliga fall i minus 67, men vad var det som gjorde att ni valde att tävla i minus 62 kilo nu? Men hon har haft en lång och väldigt, väldigt framgångsrik karriär i minus 67 och det enda grejen är att de flesta tjejerna där är väldigt, väldigt stora, väldigt, väldigt långa och Elin har egentligen en mer naturlig viktklass i minus 62. Men då 62 inte är en olympisk viktklass så har vi liksom tvingats till att tävla minus 67. Men på det här VM:et så kör de alla viktklasser och nej, men vi gör ett försök på den grejen. Hur har ni laddat upp inför det här VM:et? Nej, men det har varit mycket, mycket tävlingar hela våren, stora internationella tävlingar, mycket träning, hård träning. Sen har vi befunnit oss här nu i Korea i en och en halv vecka och akklimatiserat oss och anpassat oss efter tid och klimat, värme. World Taekwondo Federation har ju beslutat att man ska införa en Super Elite Grand Slam-serie där de 12 bästa i varje viktklass, olympisk viktklass ska jag säga, bjuds in. Och det är då stora prispengar i det här. Det har talats om $100,000 i prispengar per viktklass. Hur stor chans är det att Sverige skulle kunna vara med och tävla i den serien? Det där är ju en superhäftig grej och en superviktig grej för sporten. Och som det ser ut nu så finns det ingen som kan hota Elin från att inte vara med där eftersom hon ligger rankad nummer 4 på olympiska världsrankingen. Och att folk ska kunna glida om henne så många liksom på den här korta tiden. För redan första den här Super Grand Slam kommer att gå i december. Så att som det ser ut nu så är hon i alla fall klar för den grejen. Vart kommer den tävlingen att hålla hus? Den kommer hålla hus i Kina, närheten av Shanghai. Okej. Det verkar ha gått bra för Sveriges damer under den här tävlingen. Nikita Glasnovic vann ju sin viktklass och har säkrat en semifinalplats, om jag inte missminner mig. Är det Sveriges VM, det här VM:et? Ja, men det känns väl bra. Alltså, vi är en liten trupp och vi har inte speciellt många aktiva topputövare i Sverige. Men internationellt så har vi tenderat att prestera väldigt, väldigt bra sista åren. Och vadå, inleda så här för Nikita nu och säkerställa medalj känns ju fantastiskt bra. Hoppas att det kan ge oss lite extra bra boost och motivation idag också nu när Elin ska dra igång sin vandring. Hur står sig Sverige konkurrensmässigt med de andra länderna i världen? På högsta nivån så står vi oss jäkligt bra. Vi hade topp 6 i varje olympisk viktklass fick en olympisk biljett nu till Rio. Och båda tjejerna, både Elin och Nikita, kvalade in den vägen. Och det var inte många nationer som lyckades med den bedriften. Så att rent om man tittar ur ett världstoppperspektiv så står vi oss väldigt, väldigt bra. Och om vi kollar idag då, Elin har vunnit sin första match. Det är 5 matcher till som hon måste vinna för att ta ett VM-guld. Hur stora är de chanserna tror du?
Nej, men alltså alla som finns i viktklassen har hon ju slagit, men det är så pass tuffa tävlingar, det är så pass små marginaler som gäller, så att du vet, det är för svårt att sia om, men det finns ingen tjej i viktklassen som är då topp som hon inte har vunnit mot. Så känslan, vi vet att hon har kapaciteten att ta och gå långt, men ja, sen får vi se. Ta match för match, som man brukar säga. Ja. Hon mötte ju Colombia nu i sin första match. Vem eller vilket land möter hon härnäst? Hon möter nu Turkiet, möter hon i sin andra match. Du råkar inte ha Elin där i närheten, så vi kan prata lite med henne också. Ja, ni kan få ta ett snabbt snack med henne. Sen behöver vi springa till waiting area. Absolut. Tack om Elin. Ja. Hej och grattis, Elin. Hej, tack. Hej. Du, det här sägs ju vara det största taekwondo-VM:et någonsin. Hur var nerverna när du gick upp på mattan? Nej, men nerverna är nog på rätt plats, men benen jobbade inte riktigt med mig. Jag var segstartad helt enkelt. Mm. Så vi hoppas på en bättre andra. Det blir tuffare motstånd också. Men ingenting är omöjligt. Ja. Det är bara sitt bästa. Ja, precis. Du får gärna höja mobilen lite grann, för att nu ser jag ungefär halsen på dig. Sådär. Jag är lite stressad. Vi ska precis gå iväg och köra andra nu. Ja, okej. Okay. Men du, vilka svårigheter fanns under den här matchen mot Colombia? Nej, men hon var ettrig, explosiv och ville ligga nära, och jag ville ju hellre ha henne på lite avstånd. Så det var ju, hon var väl rappare än vad jag hade räknat med, om man säger så. Mm. När kände du att du hade chans att vinna det här då? Nej, men det hämtade sig i tredje. I tredje ronden kändes det som att jag hittade min grej. Även om jag kände mig lite trött så kom jag in bättre i matchen och hittade bättre. Och sista, du ska få springa iväg, men du har ju tidigare tävlat i 67 kilosklassen och nu tävlar du i minus 62. Vilka skillnader finns det, och hur ska du göra för att vinna de resterande 5 matcherna och knipa ett VM-guld? Det återstår ju att se, vi tar en match i taget och sen ja, jag tror att jag kan ha styrkan. Det kan vara min fördel i 62, att jag är stark och jag är teknisk och taktisk och sådär. Så vi tar en match i taget och så ser vi vart vi hamnar. Mm. Du ska få gå vidare nu. Vi önskar dig stort lycka till och stort grattis till första vinstmatchen. Tack så mycket. Håll tummarna. Ja, vi gör det. Hej. Hej. Ja, så där. Det där var alltså Elin Johansson som vann sin första match i minus 62 kilos klassen. Vi ser bilder här. Det är Niklas Andersson är kvar här. Niklas, hur är stämningen där borta? Ja, men du, jag är lite stressad här nu. Stämningen är stressad, de ropar och det är lite kaos och koreanerna kan inte engelska. Så att vi får chilla iväg nu och se vad de vill. Ja, men du gör det och lycka till nu. Tack så mycket för att ni var med i TV4-nyheterna. Stort tack. Tack, hej. Tack, hej, hej. Ja, sist där hörde ni alltså Niklas Andersson, tränare till Elin Johansson, som alltså vann sin första match i minus 62 kilosklassen i taekwondo-VM i Mojo i Sydkorea. 5 matcher återstår för Elin för att ta hem guldet. Nu närmast möter hon Turkiet. Vi ska se om vi kommer att kunna återkoppla hur det går för Elin nu under dagen. Det är ju en viss tidsskillnad. Men än så länge så tackar jag så mycket för att ni har kollat på den här TV4-sändningen. Och vi återkommer. Tack för att ni har tittat.